är feminism för dig? Feminism för mig idag är att kunna jobba och ha samma lön som en manlig kollega och samma rättigheter som en manlig kollega. Oj, det är en stor fråga som jag inte kan svara på rakt av. Men det är väl att man värderar både kvinnor och män lika. Jag tycker att alla borde ha liksom samma grund av att kunna bli liksom vad de vill. Mm. Så att inte ett kön ska kunna ha ett försprång till att bli något som ett är det andra könet inte har. Det är inte bara självklart jättelätt att svara på, tänker jag faktiskt. Så. Mm. Människor är viktiga för mig, vare sig de är kvinnor eller män. Jämlikhet mellan olika könen. Just to get equal rights. And women get a lot better pay. Finns det liksom tillfällen där det blir för mycket från feministernas håll? Ja, det kan jag säga. Ibland blir det alldeles för mycket och folk tycker att en kvinna ska ha samma rättighet. En kvinna ska vara så. Det tycker jag inte är rätt. Nej. Till exempel om jag skulle säga att jag är inte så lång och jobbar som brandman eller något annat. Jag skulle inte klara av det. Mm. Och där kan jag inte säga att en kvinna har samma rättigheter att komma in bara för sin köns skull att jag är en kvinna. Det skulle jag inte säga att det är okej. Okay. Och många säger att det ska vara det bara för att de känner att det inte är jämställd. Jag tycker när det går för långt, då är det för mycket. Vad tycker du om kvotering kontra att anställa efter kompetens? Anställa efter kompetens. Jag blev anställd efter min kompetens. Mm. Så jag tycker inte det är något fel. Så du hade inte tyckt kanske, eller hade du tyckt att det var samma sak om du blev anställd för att du var kvinna? Nej, det skulle jag inte säga det, för att de kollade efter kompetens, de kollade inte efter min kön. Generellt så tycker jag att Sverige är ett väldigt jämställt land. Självklart finns det olika delar av machokultur och så vidare kvar, men jag tycker ändå att vi som land är bra på att jobba bort det. Har man inga kvinnor överhuvudtaget i ett företag, det är självklart att det kan vara en fördel att anställa så länge de har en kompetens. Men det känns när man börjar gå över liksom att folk som har bättre kompetens, bara för att de är en man, så inte får bli anställda. Då har man ju gått lite långt och då... Så du tycker kompetens framför kön? Kompetens framför kön, självklart. Ja. Hur pass jämställd tycker du att Sverige är idag? Jag tycker att vi har gjort väldigt bra framsteg när det kommer till jämställdhet och dylikt. Men jag tycker ändå att det kommer ta lite tid för att samhället och folks tankesätt i samhället ska ändras. För liksom, det finns ju ändå liksom folk, alltså om man frågar liksom några äldre personer om vad de tycker, om de skulle vilja liksom att ens mekaniker är en man eller en dam, så kanske man får liksom olika svar. För liksom, det är ju ett tankesätt, man kanske tänker att kvinnor inte är lika bra på att reparera bilar, men det är ju bara liksom deras liksom en biprodukt av det samhället de växt upp i. Flera gånger när man har varit på en anställningsintervju säger de: har du inte tankar att skaffa fler barn? Ja. När har du tänkt och vad är framtiden med barn? De frågar inte om vad jag tänker om att jobba och hur länge jag tänker att jobba. Hur tänker jag jobba och allt det där. Nej, om jag har tankar på att skaffa fler barn. Mm. Det tycker jag. Där. Det, ja. Och där skon klämmer. För de skulle inte ställt samma fråga till en man. Nej, det skulle de inte göra. Det skulle de inte göra. Och jag kan diskutera det här med mina killkompisar. Det händer inte dem. Det händer en kvinna. För att vi föder barn. Det ska inte vara en hinder. Att vara mamma är inte en hinder. Kan det finnas några nackdelar med feminism? Eller att det liksom går till någon överdrift ibland? Alltså, ibland kan ju vissa frågor liksom bli väldigt så här, riktade just mot feminismen. Mm. Det är ju inte alltid lätt att vara man heller. Nej. Så att ibland kan man känna så. Mm. Men i det stora hela så tror jag inte att det är någon uppgift. Om du gillar reportaget så får du gärna donera en slant. Prova gärna den nya tacksymbolen med valfritt belopp. Banköverföring eller PayPal för engångsbelopp. Du kan även bli månadsgivare via Patreon. All info och länkar hittar du i beskrivningen nedan. Tack på förhand.